they have to feel an aha-erlebnis. That's what we want to give. När jag kom i klimakteriet så märkte jag att jag började tappa hår. Plantur 39 har ju faktiskt hjälpt mig jättemycket. Nu är mitt hår fylligare och blankare. Mitt hår känns jättebra nu. Plantur 39 för ett starkt och fylligt hår i klimakteriet. Hej, Lukas på Carglass. Har du trasigt bilglas? Du vet väl att glasförsäkring ingår om din bil är hel- eller halvförsäkrad. Att laga ett stenskott kostar upp till 200 kronor. Och den vanligaste självrisken för ett byte ligger på 1500. Gå in på carglass.se nu. Där ser du enkelt din självrisk och bokar din tid. Carglass repair, Carglass replace. Vi på Dina Försäkringar försöker tänka på det mesta som kan hända. Så att du kan få bästa möjliga hjälp när det oväntade händer. Välkommen till Dina Försäkringar sedan 1768. När du väljer korvbrödsbagaren från Lantmännen är du med att ta ansvar från jord till bord med mig och 19 000 andra svenska bönder. Just nu är det vinterrea hos oss på Synoptik. Med upp till 30% på alla glas när du köper glasögon. Gäller även progressiva. Välkommen till Synoptik. Tvättning har ingenting med det här att göra. Det har med trycket att göra. Ja, men precis. Bland annat. Fast... Robert, du har ju hemorrojder. Du vet ju vad vi pratar om. Ja, jag hade det en gång för 15 år sedan. Sen började jag använda hett vatten och då försvann det. Så här, tvättning, det kan absolut lindra problemet. Men dessutom använder jag intimtvål. Ja, Förlåt, jag tvättar mig med iskallt vatten och det har funkat jättebra för mig. Ja, det är alltså inte så enkelt, utan det handlar om tryckförhållanden i blodkärlen. Harry? Nej, nej. Harry? Harry? Alla kan vinna. Du kan vinna. Stärk hudens barriär. Skydda och återfukta med Canoderm. Vår mest använda kräm för torr och atopisk hud. Polarbröd, helt enkelt. Starta året med nya program, serier och sport på TV4 Play. Your patience, they really trust you. Nobody will notice when you kill them. Oh my god. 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 That's 3 ton of pure gold that you've taken out of the market and brought to a lockup in South London. Jag har ju ingen aning om hur mycket jobb det är. Din tid börjar nu. Oj, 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 nej! TV4 Play. Hela Sveriges streamingtjänst. Där kärleksfulla, trasiga saker blir nya igen. This hasn't worked for 50 years. I can see how much it means to you. I want you to work your magic. If anybody can, I know you can. No problem. Återskaparna England. Söndagar klockan 8 på TV4 Play och 7:an. Back in the Austrian Tyrol, guests at the Aquadome Hotel can... ...over there, this beautiful vases made by Borek Sipek, the very famous Czech glass artist. Kurrande mage, laga mat. Bota en förkylning. Laga mat. Lider av hjärtesorg. Laga mat. Laga mat. Laga mat. Osäker på vad du ska göra? Eller vill du ropa? Jag älskar dig! Sluta tvivla. Ta mitt svenskt smör och bara... Laga mat! Hej, Lukas på Carglass. Har du trasigt bilglas? Du vet väl att glasförsäkring ingår om din bil är hel- eller halvförsäkrad. Att laga ett stenskott kostar upp till 200 kronor. Och den vanligaste självrisken för ett byte ligger på 1500. Gå in på carglass.se nu.
Där ser du enkelt din självrisk och bokar din tid. CarGlass Repair, CarGlass Replace. Kämpar du med magproblem? Som lös mage, hård mage och orolig mage? Lectinect mage är berikad med kalcium som bidrar till att matsmältningsenzymerna fungerar normalt och innehåller dessutom fläder som kan stödja immunförsvaret. Elin fick hjälp mot lös mage, Camilla mot orolig mage. Nu är det din tur. Prova storsäljaren från Norge. Lectinect mage. Se lectinect.se. Köp också online hos Apotea, Kronans apotek, Apoteket AB, Meds och Vitamin Express. Tacokyckling. Tack. Chicken nuggets. Kycklingburgare. Nice. Buffalo wings. Åh, så gott. Och så har vi min favorit. Guldfågelns 18 färdiga kycklingfavoriter. Bara att värma. Hundar är otroligt viktiga för oss på Svedea. De flesta av oss är nämligen hundägare själva, så vi vet hur viktigt det är att våra hundar mår bra. Bland annat ser vi till att 95% av alla djurskador regleras inom ett dygn. Jämför oss redan idag. Välkommen till Svedea. Svedea. Just nu får du en cheeseburgare för bara 15 kronor. En dubbel cheeseburgare för 25 och ett dubbelt cheeseburgarmål för 55. Bara i Max-appen. Upplev effekten av en ännu bättre semester. Boka familjefavoriten Sunwing på ving.se. Det är final sale på Boost. Få upp till 70% rabatt på tusentals varor från fashion, kids, sport, beauty och home. Just nu på Boost.com, the Nordic Department Store. Bli kungen av underhållning med Allente. TV och streaming i samma paket. Med 60-plus-lånet kan du som äger din bostad frigöra pengar utan att behöva flytta. Du väljer själv om du vill ha pengarna som en engångssumma eller som ett extra tillägg varje månad. Välkommen till oss på 60-plus-banken för ett härligare pensionärsliv. Harry! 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 Harry. Alla kan vinna. Du kan vinna. So what's the Japs real target? We believe it's Midway. Se svaren och många fler filmer på TV4 Film. Film dygnet runt. Sändningen presenteras av Förnybar kraft från Skellefteå kraft. Tre oljor, växtbaserat margarin från Karlshamn. While guests at the Maastricht Hotel get to enjoy its latest masterpieces in Austria. To put more relaxation and more quality time in a short period here in the Aquadome. But we try our best. Släpp in vårens ljus med lättare och ljusare gardiner. Nu har vi 40% på alla gardiner och prydnadskuddar. Kom in så hjälper våra gardinexperter dig. Välkommen till Hemtex. There's no place like home. Alltså jag trodde inte jag behövde Swiffer. Tills jag såg hur lätt den plockade upp mitt hår varje gång jag torkat det. Wow! Den fångar till och med hans hår på någon minut. Kolla här!
Och till damm har jag bästa dammvippan. Den fångar och håller kvar dammet utan att lyfta en enda pryl. Swiffer, så rent, så enkelt. Nytt år, nya bättre nätter. Missa inte slutrean hos oss på Kungsängen. Just nu med upp till hela 70% på utgående sängar och tillbehör. Välkommen till vår drömvärld. Kungsängen. Säg en månad som känns mer vardag än januari. Men vardag behöver inte alltid vara så dumt. Vi tycker snarare det är något att hylla, något att prisa. Och vi gör det med vardag för dig som kanske inte har med frukosten i morse. Eller för dig som kanske får en liten dipp. Så här på eftermiddagen. Det där löser ni. Eller varor för dig som har behov. Ta en lugn, Sebastian. Men... Tvättning har ingenting med det här att göra. Det har med trycket att ja, göra. Ja, men precis. Bland annat. Fast... Robert, du har ju hemorrojder. Du vet ju vad vi pratar om. Ja, mm. Jag hade det en gång för 15 år sedan. Sen började jag använda hett vatten och då försvann det. Så här... Mm. Tvättning, det kan absolut lindra problemet. Men dessutom använder jag intimtvål. Ja. Förlåt, jag tvättar mig med iskallt vatten. Och det har funkat jättebra för mig. Ja. Det är alltså inte så enkelt. Utan det handlar om tryckförhållanden i blodkärlen. Harry? Nej. Harry! Alla kan vinna! Du kan vinna! Har du problem med magen? Som lös mage, hård mage och orolig mage? För daglig hjälp, prova Lectinect Mage. Bästsäljare sedan 2007. Med kalcium och fläder, två jätteffekt för mage och immunförsvar. Om du har irritabel tarm, ta en intensivkur. Nyheten IBS Pro kan lindra symptom på IBS som förstoppning, diarré och magsmärtor. Få hjälp mot magproblem. Se lectinect.se. Köp också online hos Apotea, Kronans Apotek, Apoteket AB, Meds och Vitamin Express. Oj då. Kära brudpar, äntligen gifta. Jag är så glad att få följa med er på er bostadsresa. Vem är det där? Och att ni äntligen har hittat hem. Det är Maria. Skål för det. Från Fastighetsbyrån. Vänskap är som en lång resa. Det finns goda stunder, anledningar att fira och vardag. Med Philadelphia är det lätt att föra vänner samman. Du har en vän i Philly. Upptäck Philadelphia Plant-Based. 100% växtbaserad. Lika god som originalet. Hej, Lukas på Carglass. Har du trasigt bilglas? Du vet väl att glasförsäkring ingår om din bil är hel- eller halvförsäkrad. Att laga ett stenskott kostar upp till 200 kronor. Och den vanligaste självrisken för ett byte ligger på 1500. Gå in på carglass.se nu. Där ser du enkelt din självrisk och bokar din tid. Carglass repair, carglass replace. Ny kampanj ute nu. Mängder av produkter till låga priser. Fyll på med det du behöver till dina projekt. Välkommen in till Jula. Inget kan stoppa dig nu. Kan en fuktkräm underlätta sex? Ja. Genom att använda Vagisan fuktkräm kan torrhet, svidande känsla och smärta under sex lindras. Denna kräm tillhandahåller fuktighet och lugnande lipider, vilket gör slidan smidig igen. För sex med mjukare känsla, Vagisan fuktkräm. Prova själv! Kolla in kampanjen på xxl.se. Bli kungen av underhållning med Allente. TV och streaming i samma paket. Opening this up would transform how you use it. Två tvillingar med en förkärlek för storstädning 2.0. Why don't you guys hit the road? When you come back, it'll look like a totally different place. After you, fucking hope. Oh my goodness, look at this. Oh wow. Let's go. Property Brothers, renoveringsdrömmar. Söndagar klockan 9 på TV4 Play och 7. We were actually keeping that one.
Oh shoot. Sändningen presenteras av Tre oljor, växtbaserat margarin från Karlshamn. Back in Maastricht's Kreuzherren Hotel, it's all about experiencing the incredible contrasts of 21st century luxury. Sändningen presenteras av McCrispy från McDonald's. Leo Jackpot, en jackpot från Leo Vegas. A tradesperson? Yeah, I'm definitely interested in hiring a tradesman. Tell me, would you say that you're more of an electrician or a plumber? I'm pretty versatile.